going in there with nothing. We're going in there like everybody else. 9 guys, no weapons. Dina Paul, oh, Johnny Rocker.
Alltså, jag kunde inte önska mig mer idag. Jag är så glad. Nu har jag gjort det här till den kanske bästa dagen som jag kommer få uppleva i vuxen ålder. Ni har kommit hit och gjort den här dagen till min. Och jag hoppas att ni själva kommer ha lite roligt också. Jag har haft fantastiskt kul. Svinsnyggt gjort.